Så, hej och välkomna till Folkkyrkans bibelskola. Vi har kommit fram till avsnitt 8 när det gäller uppenbarelseboken. Och jag väljer ju att inte gå så fort fram, utan vi tar så vi håller oss ungefär en kvart på varje lektion. För att jag går ganska djupt ner i många detaljer här. Och många av de här detaljerna tror jag kommer få er att i stort sett häpna. Men idag så har vi kommit till Philadelphia församlingen. Och som jag har sagt tidigare så handlar ju hela den här ordningen bland församlingar. Precis den ordningen som de romerska herrarna tog när de gick för att invadera Jerusalem så småningom då. Och nu har vi kommit till Philadelphia, och det är den andra församlingen som inte får någon kritik. Och därför ser vi också många församlingar som kallar sig för Philadelphia. Vi ser inte så många som kallar sig för Sardes, fast det kanske vore fler församlingar som kanske vore mer lika Sardes. Men nu ska vi koncentrera oss på Philadelphia. Kapitel 3, vers 7 så står det så här. Men också till församlingens ängel i Philadelphia, eller till ledningen i Philadelphia, eller pastorn i Philadelphia. Det beror lite grann på vad man gör för tolkningen av grundtexten. Detta säger den helige, den sanne, han som har Davids nycklar, som öppnar så att ingen stänger, och han som stänger så att ingen öppnar. Precis som Smyrna hade Philadelphia förföljts av avfälliga judar. Jesus markerar här sin sanna gudomlighet, helighet, i stor kontrast mot de lögnaktiga judiska ledarna som helt motsatte sig det Jesus sa. Judarna hade stängt dörren till synagogan för de kristna. Så Jesus säger till judarna, och det här har vi tagit upp och pratat om tidigare, att ni är avfällningar, så jag har tagit över er plats som sanna förvaltare, herde och övervakare av förbundet. Och det är nya förbundet han pratar om då. Vers 8, jag vet om dina gärningar. Se, jag har låtit en dörr stå öppen för dig och ingen kan stänga den. För din kraft är liten och du har hållit mitt ord och hållit fast vid det jag har sagt och inte förnekat mitt namn. Jesus berömmer och tröstar dem. Och han säger att han öppnar en dörr för gemenskap med honom som ingen kan stänga. Församlingen hade låg status i Philadelphia, till skillnad mot Sardes, den församlingen vi berörde förra veckan. Men ni har hållit fast vid det jag har sagt och inte förnekat mig. Vers 9 då. Se, jag kommer att överlämna dig åt några från Satans synagoga som säger att de är judar men inte är det utan ljuger. Se, jag ska få dem att komma och falla ner inför dina fötter och de ska förstå att jag har älskat dig. Återigen så är han tydlig här. Alltså, en sann jude är den som inte förnekar Jesus. Förnekar man Jesus så tror man inte heller på Moses. För Moses pekar ju väldigt tydligt på Jesus. Och då är man inte en äkta jude. Det är också som Paulus säger att en sann jude är omskuren i hjärtat. Och det innebär att vi som är troende, som har den helige ande, vi är judar utifrån det här synsättet då. Och vid domens dag, som jag också har visat här, var år 70, så kommer de få böja knä inför de kristna och erkänna att församlingen var de som Jesus älskat. Vers 10. Eftersom du har hållit fast vid det jag har sagt om uthållighet ska jag också bevara dig från den prövningens stund som ska komma över hela romarriket, står det i grundtexten, det är väldigt tydligt, för att pröva dem som bor i landet Israel. Det är vad som står. Det står helt andra saker där över hela världen och jorden, men det handlar om romarriket, det handlar om landet Israel. Och det här är återigen en syftning då på år 70. Se, jag kommer snart. Håll fast vid det du har så att ingen tar din krona. Återigen, snart. Håll fast vid gemenskapen med mig. Vänd er inte till avgudar. Vi har pratat ganska mycket om det här med avgudatemplen och vad det innebar i de tidigare församlingarna. Den som segrar ska jag göra till en pelare i min Guds tempel och han ska inte mer gå ut därifrån. Som kristen så får du en stabil position. Du segrar
över ondskan, va? Och när du har segrat över ondskan så blir du stabil, va? Och jag skriver på honom min Guds namn och namnet på min Guds stad, den nya Jerusalem, som kommer ner från himlen från min Gud och mitt nya namn. Full återupprättelse av Guds folk till hans avbild och härlighet. Som medborgare i Guds nya Jerusalem är du en evig medborgare som inte lämnar staden, till skillnad mot det jordiska Jerusalem vars invånare kommer att skingras så småningom i det här skedet då, va? Alltså, det nya Jerusalem, det handlar om där vi kristna befinner oss. Så det expanderar, det är Guds rike, det nya Jerusalem expanderar. Vi kommer att titta lite mer på det längre fram sen. Och sen kommer då det här, den som har öra må höra vad anden säger till församlingen, alltså till de utvalda. Jag tror att vi kan faktiskt köra vidare med Laodicea med en gång. Och det är den sista församlingen här som utav de sju. Och här finns lite intressanta saker som jag tror att ni kommer att få ett annat perspektiv på. För vi har ofta pratat om det här, om att vara ljum och så vidare. Jag kommer att beröra det alldeles strax. Laodicea, det var den rikaste staden i regionen. Den var låg mellan två betydande städer, Kolossen och Hierapolis. Den var inkilad som en smal dal i skuggan av de omliggande bergen. Så Kolossea fick kallt och klart vatten från de här bergen. Hierapolis däremot var berömd för sina varma källor som flödade genom staden och rann ut från en klippa ner till Laodicea. Men när vattnet nådde Laodicea så var det ljummet och oanvändbart. Och här regerade kejsarkulten. Kejsarkulten innebar att man tillbad Rom och kejsaren som en gud. Va? Och det här visste jag att de visste vad ljummet vatten var. För det var det som kom ifrån de varma källorna. Men det var precis värdelöst när det väl kom då till deras stad här. Då går vi till 3:14. Skriv också till ängeln för Laodiceas församling. Detta säger amen, det trovärdiga och sanna vittnet, begynnelsen till Guds skapelse. Jesus identifierar sig på tre sätt. Och det var ett väldigt välkänt begrepp för de första kristna. En garanti för löftena i det nya förbundet. Alltså, trovärdiga vittne, för han är sanningen. Amen. Mm. Sanna vittne, för i honom är den kompletta realiseringen av det som krävs för att vara ett sant vittne. I dessa egenskaper, samt som begynnelsen till Guds skapelse, så vänder han sig till församlingen. Jag vet om dina gärningar, att du är varken kall eller varm. Jag skulle önska att du vore kall eller varm. Ja, i Kolossea, det var ju det med de kalla källorna, det var vattnet gott att dricka. Och i Hierapolis så var det de här hälsogivande baden då. Så varm och kall är bra, men ljummen är oanvändbar. Och det som sägs här gör att det ena eller det andra, det är det han säger, antingen kall eller varm, inte ljummen. Men eftersom du är ljum och varken kall eller varm, så ska jag spy dig ut ur min mun. Den kristna församlingen som vi står här inför nu var ineffektiv, värdelös. Den kunde varken ge andlig näring för de andligt trötta eller helande för de sjuka, både andligt och kroppsligt sjuka. Han vill att de ska påverka sin omgivning på ett kraftfullt sätt. Kristendomen ska inte anpassa sig till hedendomen, utan omforma dem till sann kristendom. En tyst kyrka är inte till någon nytta. Vi ska se till att det blir på jorden som det är i himlen. Kyrkan måste ta ställning för änkor och föräldralösa, ta avstånd från korruption, avslöja lögnerna och visa på sanningen. Till vilken nytta är saltet om det mister sin sälta? Så församlingen riskerar att skäras loss från kristna. Vi har alltså en väldigt vanlig misstolkning av versen, att du som kristen skulle vara ljum och då ska Gud spy dig ur din mun. Och då skulle det alltså vara bättre att vara ett icke-troende eller en troende utifrån den tolkningen då. Men Gud som är alltigenom god, som är förlåtelsen Gud, skulle han kasta ut eller spy ut en kristen som har strulat till det?
Nej, jag tror inte det. Utan det handlar om här att se till att du gör något, men gör det helhjärtat. Gör någonting bra, antingen det eller det. Är ni med? Det är det det handlar om. Det handlar alltså inte om att vara någon slags omkringflytande gröt, utan det handlar om gör det du ska, det eller det. Jag råder dig att köpa, vers 17. För du säger, jag är rik och har överflöd, du behöver inget. Och så säger han så här, och du vet inte att du är eländig och ömkansvärd och fattig och blind och naken. Det hjälper inte om församlingen har en god ekonomi, bra social ställning, om den är ineffektiv i att förmedla evangeliet och påverka sin omgivning på rätt sätt. Problemet här är olydnad. Jag råder dig att köpa guld av mig som är renat i eld, så du blir rik, och vita kläder att klä dig i, så att din skamliga nakenhet inte ska synas, och smörj dina ögon med ögonsalva så att du kan se. Alltså bildspråket är väldigt uppenbart här, va? Vakna upp, vänd om, be den helige ande om hjälp. Alltså helige ande är ju nyckel för att komma vidare. Se, jag står för dörren och knackar. Om någon hör min röst och öppnar dörren, så ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. Det är alltså konungarnas kung som står vid dörren och talar till enskilda kristna i församlingen. Jag vill ha sann gemenskap med dig, en äkta närvaro. Att äta tillsammans är en symbol för sann närhet. Vi har ju också nattvarden där. Den som vinner seger, honom ska jag låta sitta med mig på min tron. Så som också jag har vunnit seger och sitter med min fader på hans tron. Privilegiet är att regera tillsammans med Kristus. Och det gäller här och nu. Satan är besegrad. Vi är kungar och präster tillsammans med Kristus. Han väntar på att hans fiender ska läggas som en fotpall under hans fötter. Och vem ska göra jobbet? Du och jag. Och vi har ju också den här fantastiska versen som jag ofta citerar från första Johannesbrevet 4:17. Att sådan som han är, alltså Jesus är just nu, segraren. Sådana är vi på den här jorden. Men vi har ju, tror jag, väldigt mycket tappat förståelsen för vem vi verkligen är i Kristus. Och när vi börjar förstå vem vi verkligen är i Kristus och börjar leva ut det livet som han har tänkt för oss, då blir det en helt annan grej. Tack så mycket.